frågar då Lisa som har en spelning på en musikfestival. Hur lång tid är avsatt för Lisas spelning? Om Lisa skulle överskrida den avsatta tiden med 3 minuter så skulle tiden för Lisas spelning öka med en fjärdedel av den avsatta tiden. Så om vi låter den här tiden för spelningen vara x, nu skriver jag bara lite skissartat här, så har vi då hennes speltid och så ökar jag med 3 minuter. Så skulle det betyda att Lisas spelning ökade med en fjärdedel av den avsatta tiden. Alltså då blir det här 1,25 av speltiden. Så det jag gör då är att jag subtraherar med x på båda sidor. Så får jag 3 är lika med 0,25x. Och så sen dividerar jag med 0,25 eller 0,25, det är en fjärdedel. Så jag tar 3 delat med en fjärdedel. Och det här då är lika med 3 multiplicerat med 4 endelar som är 12. Så hennes speltid är 12 minuter. I 2, om Lisa avslutar sin spelning 3 minuter tidigare, så jag byter färg här. Så då tänker jag hennes speltid och så tar jag bort 3 minuter. Så betyder det att hennes spelning förkortas med 25%. Alltså då är det bara 75% av speltiden kvar så där. Så det jag gör då är att jag subtraherar 0,75x på båda sidor. Så då får jag 0,25x minus 3 är lika med 0. Adderar 3 på båda sidor. 0,25x är lika med 3 och 0,25x det är detsamma som en fjärdedels x är lika med 3. Så jag multiplicerar med 4 på båda sidor. Så får jag 12 minuter även här. När jag löser den här uppgiften på högskoleprovet så gör jag naturligtvis inte beräkningarna. Men informationen i 1 räcker för att lösa uppgiften. Och informationen när det ser ut så här i 2 räcker för att lösa uppgiften. Så att svarsalternativet D i 1 och 2 var för sig.